Idag ska vi reagera på bandet Drag On Out med låten Bullets In My Tit. Officiell musikvideo. Jag vet inte vad det betyder, både bandnamnet och låten. Dra ut mig och skott i mina tänder. Helt låten. Så att, ja, det blir intressant här, så att. Ja. Vi får se vad det handlar om, så att jag tror den är rockband i princip, om man ska veta, eller? Ja. Vi får se här. 1, 2, 3. Efter, vet du, utsikt. Åh, nej, vi kommer bli... Hela jorden kommer försvinna. Det blåser förfärligt. Ah, kom igen, Marcus! What? Ja, det där vill man se när man kollar upp i himlen. Vadå? Ja, en eld, vår sol som blev blind, ser ut som en lava. Nah. Eller vår sol är en lava tekniskt sett. Ja. Det som är, vi får den här solen, fy fan, skulle vi bli på brända. Och dra på en gång. Ja. I like his voice. Alltså. Väldigt ljus då, ändå såhär. Brrrr, på en gång. Fanns hans röst, tycker jag. Mm. Hans ande. Ja. Eller som Marcus säger. Va? Ditt sandvitt. Sjung Marcus, du kan rösten. Nej. Jag hodde. Jag kan inte sjunga bara. Du måste nog sjunga. Vad sjunger du? Nej, kan inte. Du har mörka rösten. Det som du bara, som du kunde sjunga. Bröde. Jag tror du säger. Bröde. Ja. Spektra var väldigt mörkt och sen bara en belysning bara. Ja. Sen där vet jag inte, det ser som en ställe där solen. Ja. Men den har blivit smält. Och bubblig. Ja. Och nu är sex över solen. Mm. Allt undrar så här, i förra barnfilmen så här, brukar man leka så här att en svart måne som täcker solen. Mm. Vad det kan säga, som kommer hända någon gång i livet. Så jag tänkte bara, ja, det händer det. Eller kanske hänt, troligen. Jag är inte expert på hur... Men... Så det är inte solförmätet, liksom. Mm, kanske det. Och då är det ju hänt någon gång. I alla fall musiken då. Ja, det tycker jag. Kom igen, Marcus. Spela bas nu. Inte. Så nu blir det inget sånt där. Nej. Ja, det var den lilla musik. Jag tycker om det faktiskt. Ganska intressant musik, video och... ja, jag gillar konceptet för hela musiken. Nu förstår jag inte handling, men skott i dina tänder, då är det intressant sånt. Mm. Att du får massa skott upp på dina tänder på grund av folk bara... säger vi. Den tror jag inte. Nej, det tror jag inte heller, men någonting är det för en viss handling så. Ja. Men i alla fall, I like the music, I like his voice, it's great, I like this heavy metal rock. Jag vet inte om det är heavy metal eller om det är rock. Men... Det vet jag. Ja, det är lite mer konstigt. Ja, vad tycker du då? Det var riktigt, riktigt bra låt. Och heter de hur de har spelat in det här med videoredigering. Och de var riktigt, riktigt bra. Mm, någonting vi ska göra. Bara riktigt. Jag tyckte verkligen om låten. Mm. Det kommer jag lyssna mer på, tycker jag. Ja, hur många av de låtar vi har reagerat på har du lyssnat mer på? Inget. Jo, det är mer. Nej, jag vet. Så att det... Ja, härligt. Mm. Ja. Good, 2 minutes episode. Thumbs up, great job.